Men det är ute och går. Ja. Och kallt här. Ja. Nu ska jag inte hämta skolan. Jo, jag ser mat. Jag är tomteblöd. Ja, ja. Så det var gott. Ja. Vi har ju mysdag imorgon. Ja, det är ju mysdag. Ja. Vad ska ni göra då? Se på film och dricka julmöst. Jag hoppas i alla fall på det. Jag hoppas inte det. Jag vet. Vet du? Ja. Mm. Men det blir mysigt. Sista ja. Dagen innan jullovet. Och då kommer jag uppe på djur och avklattaren. Ja. Så du får ta han imorgon. Ja. Så får han också jullovet. Ja, med dig. Ja. Ja, och då måste vi fira med två bullar och en tårna pasta. Tycker du? Ja, vi måste ju fira för Appe. Vi får se vad jag fixar imorgon. Ja, så gör det säkert. Nu fortsätter vi hemma. Ja. Staffan var en stalle, den då bort. Sjung på det. Hej! Hej! Är det jullov? Ja, dags att fina med bullar och tårna. Har du det? Ja, vi får se. Och så du var så julfin idag. Ja, det måste jag ha hela dagen idag. Och så där och vika mot vandet. Jag har ju längtat så! Ja, det där är det för hösten. Ska vi öppna den nu? Ja. Ja, tror du han blir något glad? Ja, ta mig inte så jag öppnar dig. Men vet du, Abbe? Nu ska vi få vara utan! Om vi är första ledet i klassen, att vi får det. Vad har jag dukat? Börjarna såra. Som du ville, för att vi ska fira. Att Abbe har jullov från tratten. Jullov från tratten och du har fått jullov. Ja. Det måste vi ju fira. Var det gott? Ja. Alltså vad har du nu för spännande där? Och vad är det där nu? Det är till julgranen. Är det till julgranen? Jag måste ju ta fram och kika. Ja. Men så söt. En ren. Mm. Ja, den var söt. Men hur är det här då? Tura, så har jag faktiskt snö och limmat fast den på den här. Men cool! Det är så vi har på julgranen. Ja, men det måste vi ju ha, absolut. För det är också samma. Det är duldig. Men så tjusiga. Då måste jag få någon hedersplats i granen sen. Och då är jag i mitten med ljus, bestämt. Färdigt då. Tjusigt. Tack för hjälpen. Hörrni. Vad är nu på gång då? Det är ganska härligt att det har snö, ja.
Där. Jag visste att du skulle ha gömt den någonstans. Okej. Är du redo för promis? Ja. 2 minus. Ja. Det är ju helt kanoners. Jaha. Lördagkväll. Vi ska mysa för. Vi ska ta våra lodis. Jag tror att det är något bra på TV då. Jag hoppas du har det. Någon film? Ja. Ingen film. Ska vi ta en sån här spelkväll? Och spela olika spel? Nej, det är dåligt. Det är en dålig idé. Ja, då vill jag vinna. Ja, men det var bra. Ja, men du måste ju ha avbryt med spel. Avbryt nu? För att du vinner där. Ja. En annat spel. Uno. Uno. Det kanske vi kan göra. Vi tar en myskväll. Ja, och spelkväll. Och spelkväll. Det är bokat. Ja. Vad har vi idag nu då? Jättefint event. En. 2. 4. Har du busa? Ja. 3. Fyfta event. 4 ljus. Ja, det är bara nu måndag, söndag, måndag, tisdag. Och så ska vi fira julafton här. Ja. I vårt nya kök. Ja, det var julhoten. Ja. Den stolen. Blev i julklandet. Och så gör vi ju ett spel på den här stolen. Vi måste ta upp allt julmusmat innan julen. Vi ska ju äta julmat först. Nej, inte julmat det heter, det är julbord. Julbord, ja. Okej, hallå. Okay. Hallå. Vad brukar vi göra allra först? Vi ser på bus till en tallhjärta. Ja, och dricker lite glögg. Men jag tror att farfar häller lite julbord till mig. Tror du det? Ja. Du vill ha det istället? Ja, det var lite så här. Farfar, Sanders lärare häller julbord åt mig. Ja. Och då gör han det? Ja. Ja, men det blir mysigt. Han kommer hit på julafton då? Det vet jag. Farmor, farfar, mormor, morfar och Tommy. Ja. Bästa Tommy. Alltså, på vilket avsnitt på julkalender? Det slutar verkligen spännande. Ja. Julbåten Tom, han var här till liv. Jag vet, han har superhjälten att hjälpa de där alla. Julius och jultomte och den där samla jultomten. Han kommer kanske tillbaka. Så här. Nu är julbåten. Här bara pang för du. Pang, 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 pang. Sen kör han in i glottan igen. Eller att de försöker få han snäll så att de kan umgås alla. Ja, exakt. Jag vet, jag vet, jag vet. Peppartata. Tror du det? Ja, man höra peppartata kan man få snäll av, eller hur? Ja. Om han får den i munnen, då kanske han blir snäll, ja. Vad snö det är på trädet. Vi ska behöva skaka ner där. Mm. Är det ditt projekt? Jag gör stor och lång. Så himla vackert. Ja. Wow! Det är 10 bilar. Så, bra. Här ska vi göra. Ah, han hade inte varit farlig. Så, den gröna spetsen framåt. Så. Så. Snyggt. Snyggt. Nu är det älgen på riket alltså.
Hej då, säg tunga. Nästa smör. En. Tack då. Varsågod. Två. Vi ska stoppa på bilen. Rasar bilen? Bilen hundar raset. Mera stolta. Mörtlet, nu pappa. Vad ska du göra då? Styra. Får du göra det roliga du? Ja. Nu passar jag på. Vänta. När han är klar passar jag på med bälte. Vad ska du göra? Styra bilen. Ja, men med bältet. Då har vi. För att styra. Behöver man det? För att styra innan i garaget? Nej, men jag gör det ändå. Jaha. Vända. Är det hemligt det? Ja, om det hade ont där så passar jag på. Pappa? Ja. Har du så glad eller? Det har han. Hej, är det då jag? Det är dörren. Det är högst här. Hej då. Hej då. Det är hemligt till mig. Är det hemligt? För pappa är far. Men du, en fråga. Hur ska du se nu? Men, nu måste jag se till hela styra. Nej då, allt som går. Då knuffar vi. Ja. Då kan du komma ut. Gick det bra att styra? Ja, allt väl. Bra jobbat. Ja.